Ja, så tar vi oss an den i inspelande stund i alla fall, sista delen i den här stora lektionsserien om grundlagsreglerad demokrati och den delen då som handlar om granskning av makten. Sen får vi se om jag kanske kommer på något mer fyndigt jag vill spela in och lägga till. Men just nu är det här den sista delen utav granskning av makten i alla fall. Och vi pratar då om demokratins innehåll och målsättningar i form av att på något sätt bygga upp vad krävs av en demokratisk stat för att den ska kunna anses vara demokratisk. Och vi har pratat om granskning av makten utifrån begreppet offentlighetsprincipen hittills. Nu ska vi titta på vad finns det för politiska verktyg för att granska sig själva och skapa insyn för oss och för de andra inom politiken i varandras arbete på något sätt. Bland annat så har vi JO, justitieombudsmannen. Och JO väljer en eller flera och för tillfället så är det flera, det vill säga det finns inte bara en JO. Och JO då ska granska hur eller om myndigheterna följer lagar och andra föreskrifter. Det här framgår av 13.6 i regeringsformen. JO jobbar alltså på uppdrag av riksdagen och granskar myndigheterna. Myndigheterna som ju i sin tur jobbar på uppdrag utav regeringen, vilket gör att det här blir riksdagens sätt att granska regeringens myndigheter, huruvida de följer de lagar som finns och alla de rättsregler som finns egentligen. Om vi tänker tillbaka på när vi pratade om rättsregelpyramiden någon gång för länge sedan, där vi har regelhierarkin, där vi har grundlag och lag i toppen av den här hierarkin. Och sen så har vi förordningarna som är regeringens tolkningar utav lagarna, sen i botten har vi myndighetsreglerna och så vidare. Riksdagen måste ju kunna kontrollera att när myndigheterna jobbar med att plocka fram sina föreskrifter och jobbar i den vardagliga praktiska liksom tillämpningen utav lagstiftningen, så ska de följa den. Eftersom det är ju det som finns högst upp i hierarkin. Och då till sin hjälp så har de då justitieombudsmännen, eller JO som då står för justitieombudsmannen, trots att det finns flera. Och såklart inte heller måste vara en man. Ibland så blir det ett förlegat språkbruk. Ja, det var JO. Ni kan ju googla gärna på det här eller läs i kursboken för det finns mer information om JO. Sen har vi JK som är justitiekanslern och det är en myndighet, alltså som då jobbar på uppdrag av regeringen. Och på lite samma sätt som JO granskar myndigheterna så gör JK det, fast då på uppdrag av regeringen. Så här handlar det helt enkelt om vem är det som ger uppdrag att granska? Är det riksdagen som ger uppdrag att granska så är det JO som gör det. Är det regeringen som vill granska sina myndigheters arbete så är det JK som gör det, alltså justitiekanslern. Framgår 12.1 regeringsformen. Och sen har vi något som heter konstitutionsutskottet eller KU som ju då är ett utskott inom riksdagen som jobbar med att granska ministrarnas tjänsteutövning. Bland annat, de granskar andra saker också, men kanske en av de viktigaste funktionerna är att granska regeringens ministrar och deras arbete. Och där framgår 13.1, första stycket, regeringsformen. Här kan man säga att KU används gärna innan en misstroendeförklaring väcks. Misstroendeförklaring har vi pratat om tidigare, är riksdagens sätt att bli av med antingen ett enskilt statsråd, det vill säga en enskild minister, eller hela regeringen genom att väcka misstroende mot statsministern. För att om det går igenom så faller hela regeringen. Och jag tror att det är lite sådär praxis att det är bra att gå via KU först. Först vill man gärna att KU gör en granskning av ministrarnas arbete och ser, har ministern brustit i sitt arbete? För annars så kanske det inte finns någon grund att gå vidare med misstroendeförklaringen. Det här är ju inte så att det måste vara på det sättet, utan riksdagen kan väcka misstroende mot ett enskilt statsråd eller statsministern utan att gå via JK. Eller förlåt, KU, konstitutionsutskottet. Men en granskning i konstitutionsutskottet är nog ganska bra innan man går vidare med en misstroendeförklaring, misstroendeomröstning.
Även om det som sagt var inte är ett krav. Just nu, år 2017 när jag spelar in detta, så har vi lite sådana här intressanta fall med eventuella och hot om misstroende omröstningar och misstroendeförklaring. Och där har man nu slutligen också valt faktiskt ifrån oppositionen i riksdagen att invänta konstitutionsutskottets granskning av ministrarnas arbete. Det handlar för er som känner till fallet, så handlar det om Transportstyrelsens, det här, vad heter det? Ja, Transportstyrelsen gjorde ett stort misstag när de outsourcade en del av sin verksamhet, som gjorde att uppgifter som skulle varit sekretessbelagda kunde komma i fel händer i utlandet när man outsourcade för lagringen av de här, hanteringen av de här dokumenten. Och då så blev det en stor skandal, vad det ordet jag letar efter, Transportstyrelseskandalen. Och de ansvariga ministrarna har då hotats med misstroende omröstningar, och det har lett till att några av de ministrarna har avgått på eget initiativ. Men den ena, som var vår försvarsminister, valde att stanna kvar, och då var det här misstroende hotet överhängande. Men till slut så blev det ändå så att oppositionen valde att invänta konstitutionsutskottets granskning av det här statsrådets del i den här skandalen. Och just när jag spelar in detta så har inte konstitutionsutskottet ännu kommit med sin granskning, sin rapport i detta. Det får vi avvakta och se. Men här har vi lite olika politiska granskningsverktyg. Som en del i granskning av makten, som en viktig del i demokratins innehåll och målsättningar. Bra, hoppas att det här har varit givande för er. Tack för mig så länge.